Välkommen allihopa! Vi kommer nu hålla ett webbinarium om resultatet av ett projekt som bedrivits inom Miljösamverkan Sverige. Och det har handlat om klimatanpassning och det är första gången vi har haft ett projekt om klimatanpassning inom Miljösamverkan. Jag som pratar heter Ingela Höök och jobbar som projektledare för Miljösamverkan Sverige och har varit projektledare även för det här projektet. Vi har satt av 1,5 timmar. Vi får se om vi behöver hela tiden. Vi har också öppnat upp för att ni ska kunna ställa frågor. Så det finns pass för det med jämna mellanrum. Men det är lika så bra att om ni har en fråga, att ni chattar in den så bevakar jag vad det kommer för någonting i chatten också. Så både chatt och om ni kommer på fråga när vi öppnar upp så kan ni öppna era mick. Det är en projektgrupp som bestått av dessa medlemmar. Jag som pratar då, jag är längst ner på listan, Ingela Höök. Men om vi börjar överst så tänkte jag att var och en ska få presentera sig, i alla fall med sin röst, så ni hör de olika deltagarna. För de kommer ju vara med, eller framförallt kommer det vara de som pratar nu under det här webbinariet. Så då lämnar jag ordet till Mikael uppe i norr. Har vi Mikael med oss? Nej, han tillhör tydligen de som är lite försenade. Och så har vi Frida Moberg och hon tror jag faktiskt inte med oss. Rätta mig om Jo, jag har fel. jag är Ja, med. vad bra Frida, då får du Ja. säga lite om dig då. Jag heter Frida Moberg. Jag jobbar som klimatanpassningssamordnare här på Länsstyrelsen i Jönköping. Och jag var med i den här gruppen från start till och med mars 2017 då jag gick hem på mammaledigt. Och nu är jag precis tillbaka. Så det är ju jätteroligt att få vara med i det här när man knyter ihop säcken och precis är färdiga. Vad bra att du sa det, Frida. Jag visste inte att du var med. För vi startade ju faktiskt redan hösten 2016. Och nu är det ju drygt 1,5 år senare som vi är färdiga. Så Frida var ju med en bra stund innan du lämnade för barnledigheten. Men vi har en kollega på samma länsstyrelse, Erik. Ja, jag heter då Erik Eneroth och jag är från början geolog, disputerad sådan från Lunds universitet en gång i tiden. Och nu har jag jobbat på Länsstyrelsen i Jönköping drygt 5 år med framförallt handläggning av förorenade områden. Och jag har även varit med och deltagit i ett GIS-projekt som vi haft internt på Länsstyrelsen där vi har tittat på just klimatanpassningsfrågor med hjälp av GIS. Och ja, det var lite vad jag, min bakgrund. Sedan har vi Siv i Västra Götaland. Jag heter Siv Hansson, då, sitter i Västra Götaland och jag har jobbat med tillsyn av miljöfarlig verksamhet och i 30 år ungefär och av förorenade områden kanske i 15 år. Så jag har jobbat länge med miljöfarlig verksamhet. Vi har också en person, Anna här från Västra Götaland. Hej, hej. Anna Gergiva Lagell heter jag och är klimatanpassningssamordnare på Länsstyrelsen i Västra Götaland och har varit med i projektet från början till slut. Och slutligen Viveka i Västernorrland. Ja, hej, Viveka Sjödin heter jag och är då klimatanpassningssamordnare på Länsstyrelsen i Västernorrland. Jag var den som hoppade in när Frida gick på sin föräldraledighet, men jag var också faktiskt med i den grupp som skrev projektansökan en gång i tiden till Miljösamverkan Sverige. Precis, för så var det om man går tillbaka här att vi fick projektförslaget just från klimatanpassningssamordnarna vid länsstyrelserna och vi kommer att sluta cirkeln där också. Jag kommer att återkomma till det. Syftet med det här webbinariet är att ni ska få reda på vad vi har gjort helt enkelt. Vi ska redogöra om det material vi har tagit eller arbetat fram får man väl säga. Och också att ni ska kunna ställa frågor under tiden. Och chatta in dem som sagt, om ni har dem redan nu på hjärtat så chatta in dem så kommer jag se till att de blir besvarade under det här webbinariet. Som vanligt vid webbinarier, ha normalt mikrofonen avstängd. Men vid frågepassen starta såklart om du har en fråga. Ha inte kameran på men det är ingen som har. Det har att göra med att när man spelar in så blir det väldigt många megabyte.
Någon gång har det hänt att när vi har varit många, nu är vi lagom många tänkte jag säga, vi är 60 stycken uppkopplingar, men om vi är ännu fler så kan det bli lite problem, tekniska problem. Skulle du kastas ut och gå in igen på samma länk som du gick in förra gången så möts vi. Och i och med att det spelas in då så läggs det också ut för allmän beskådan. Och det lägger vi ut på vår hemsida. Och jag har lagt en direktlänk där också när ni ser hur ni hittar. Så om ni vill se det om igen eller om någon annan vill se det så går det jättebra om några dagar. Och vi har tänkt att lägga upp webbinariet på det här viset. Vi kommer prata, eller snarast jag kommer prata övergripande om det material vi har arbetat fram. Sedan kommer de olika projektmedlemmarna prata mer i detalj om det som vi jobbat med. Och vi har tagit fram framförallt ett handläggarstöd. En ganska gedigen rapport, om man får säga det själv. Och den kommer vi gå igenom lite kort med er. Och vi har fyra stora delar i den här rapporten. En som handlar om klimatförändringen och dess effekter. En annan del som handlar om GIS som urvalsmetod för att hitta berörda områden. Så har vi också ett tämligen omfattande lagstiftningsavsnitt och så småningom klimathänsyn i prövning och tillsyn, för det är ändå det som är hela temat på vårt arbete. Vi har tagit fram ett litet, en A5 handlar om, ett informationsblad som vi tänkte att ni kan använda när ni är ute på tillsyn framförallt. Det handlar om information till verksamhetsutövare. Vi har också tagit fram ett underlag för presentationer som ni kan använda er av vid tillsyn. Och ni kommer vi återkomma till, men det är liksom en grundstomme. Och sen kan man lägga till och såklart dra ifrån också de delar man tycker kanske inte är angelägna vid det enskilda besöket. Och så här är det, bilderna också. Vi har ett handläggarstöd, det är det första då. Sen har vi en liten A5 som riktar sig till verksamheterna. Hur påverkas din verksamhet av ett förändrat klimat? Och sen en presentation, eller snarast en grundstomme till det. Så där tänkte jag inte sluta, utan jag kommer också visa att så här att såklart, vi har ju lagt ut redan. Så att ni, det finns tillgängligt på den här adressen på hemsidan. Vi har också tryckt upp rapporten. Den har inte kommit från tryck, men den är på väg. Jag hoppas den kommer redan nu i veckan. Och vill ni ha ett tryckt exemplar så går det att få. Och då hör ni av er på den här adressen som står med Miljösamverkan Sverige. snabel@lanstyrelsen.se. Vi har också sett till att skicka ett antal ex till varje klimatanpassningssamordnare på länsstyrelserna. Det är där vi knyter ihop säcken. Förslaget kom från klimatanpassningssamordnarna och vi ser till att leverera vårt material dit här också. Så det är också ett sätt att få ett exemplar. Kontakta er klimatanpassningssamordnare. Informationsbladet har vi inte låtit trycka upp, utan det tänker vi att det skriver man ut själv. Det är inte så mycket, det handlar ju om två stycken A4-sidor eller fyra A5-ar. Och detsamma gäller presentationen, det är ju en PowerPoint som man använder sig av. Men det finns som sagt att hämta på vår webbplats med den adressen som står högst upp. Jag kommer också nu denna eller möjligen nästa vecka skicka ut till alla kommuner en information om att vi har det här materialet, att det finns på webb och det går att också få ett tryckt exemplar. Och då går man att gå via SKL som information för er. Men ni har ju också såklart möjlighet, och vi vill väldigt gärna att ni använder vårt material i er egen tillsynsvägledning. I med detta så tänkte jag att vi går in i handläggarstödet och de olika delarna. Som inte någon har någon fråga, jag ser inte att det har kommit någon på chatten i alla fall. Så tänkte jag lämna över ordet till Anna och prata om klimatförändringen och dess effekter. Ja, tack så mycket.
Då ska jag berätta lite kort om innehållet i kapitlet om klimatförändringen och dess effekter då. Till att börja med så tänkte jag bara kort ta upp det här begreppet RCP som vi använder. Och i de klimatanalyser som SMHI har tagit fram för respektive läns utgår man från olika klimatscenarier. Och de här scenarierna beskriver då dagens och framtidens klimat baserat på dels observationer och dels beräkningar. Och de kallas då RCP, står för Representative Concentration Pathways. Och i de rapporter som SMHI har gjort för respektive län så används två av de här RCP-erna, vilka utgår från olika utvecklingsvägar. Vara den ena är begränsade utsläpp med kraftfull klimatpolitik, vilket kallas RCP 4.5. Och sen det andra är höga utsläpp med ett business as usual scenario kan man säga då, som kallas RCP 8.5. Och de här siffrorna då, de här RCP-erna, de är namngivna efter den nivå av strålningsdrivning i watt per kvadratmeter som uppnås år 2100. Och det man kan se då att RCP 8.5 är den utvecklingsbana som världen följer idag. Men båda de här scenarierna är också då baserade på större utsläpp än det här 2-gradersmålet som vi ändå strävar mot då. Det man bör se om de här scenarierna också är att ett viktigt resultat som kan utläsas i dem är att valet av ett sånt här scenario har ganska liten betydelse för de närmsta årtiondena. Fram till mitten på seklet så ser utvecklingen ungefär likadan ut beroende på vilket scenario man utgår från. Men däremot mot mitten på seklet så börjar de ge olika resultat. Så om man tittar på mer långsiktiga investeringar så är det för valet av scenario viktigt om man ska titta på vad det är man ska satsa på för åtgärder. Då kan vi byta bild. Ja, så vad är det vi pratar om egentligen då? Klimatförändringen innebär bland annat att medeltemperaturen kommer att öka i Sverige. På den här bilden så kan ni se ett exempel på den typ av data som man kan hämta på SMHIs webb. Där kan man bland annat se då hur temperaturen förväntas förändras utifrån olika scenarier för olika perioder och säsonger på året. Och det man kan kort säga att det kommer bli varmare förstås då. Kan vi byta bild igen? Ja. Så även nederbörden kommer ju förändras i och med att klimatet förändras. Det här innebär att vissa områden kommer få ökade problem med torka, medan andra områden kommer att få mer nederbörd och därmed större översvämningsrisker. Det man kan se generellt också är att nederbördsökningen beräknas bli störst under vintern. Men det kommer också vara fortsatt variationer mellan olika år. Så det vi har beskrivit i det här kapitlet då, det är vad det här får för effekter egentligen då. Och det man sammanfattningsvis kan säga att klimatförändringen medför, det är att risken för extrema väderhändelser och naturolyckor av olika slag kommer att öka. Så då kan vi byta bild igen. Så vi börjar med skyfall. Och vad gäller skyfall så kan vi förvänta oss att skyfallen kommer att inträffa oftare och intensiteten kommer att öka. Ökad nederbörd kan leda till då att föroreningar lättare urlakas och sprids i större omfattning än idag. Det är därför viktigt att identifiera de punkter där vatten kan stiga och samlas, de så kallade lågpunkterna. Framförallt där det kan finnas risk för urlakning av miljöfarliga och eller hälsoskadliga ämnen. Skyfall kan också innebära att industriområden, reningsverk med mera översvämmas, och det kan då i sin tur ge föroreningseffekter på människor och på växt- och djurliv. Så om det också finns stora arealer med hårdgjorda ytor i närheten av eller inom industriområdet så förstärks det här problemet med att föroreningar spolas med vattnet vid en översvämning. Klimatförändringen kommer också öka risken för översvämning då ut med sjöar och vattendrag. Och det man kan se är att framtidens vattennivåer och vattenflöden kommer att förändras på olika sätt i olika delar av landet. Och bland annat översvämningar innebär att vattnet kan föra med sig förorenade ämnen från marken och ut i vattendragen. Men översvämningsriskerna påverkas ju också av hur bebyggelsen och infrastrukturen förändras. Och när man ökar utbyggnad i olämpliga områden så leder det till en ökad exponering och därmed till ökade översvämningsrisker.
Och den här utvecklingen är ju kanske i många fall snabbare än den som orsakas av den globala uppvärmningen. Så det är ju både klimatförändringen i sig och hur vi utformar vår markanvändning i anslutning till vattendrag som påverkar riskerna. Då kan vi byta bild. Då har vi stigande havsnivåer som också är en effekt som vi ser. Och SMHI har ju gjort bedömningen att ungefär en meter är en trolig övergräns för den globala havsnivåhöjningen fram till år 2100. Och det är det de har utgått då från när man har beräknat, tittat på extrema vattenstånd i framtidens klimat. Sen kan man ju ha med sig att förväntad förändring av havsvattenståndet påverkar ju våra kuster väldigt olika. I och med att vi har en landhöjning så påverkar ju havsnivåhöjningen mellersta och norra Sverige i mindre utsträckning. Medan södra Sverige där vi har liten eller ingen landhöjning alls får ju då en ökad påverkan från stigande havsnivåer. Så om ni har verksamhet som ni ska titta på som ligger i anslutning till kusten så är ju stigande havsnivåer någonting man bör beakta då. Så att det man kan sammanfatta egentligen utmaningarna kopplat till havsnivåhöjningen i tre punkter. Dels så har vi den här långsamma kontinuerliga höjningen av havsvattenståndet, vilket är ungefär 3 mm per år i dagsläget. Och sen så har vi de här kortvariga extrema havsvattenstånden som uppstår i olika vädersituationer, till exempel i samband med storm. Och sen så är det ju egentligen då den här kombinationen i och med att vi har ett högre medelvattenstånd när haven stiger, vilket ju också gör då att de extrema vattenstånden blir högre då i motsvarande grad. Sen så har vi också grundvattnet och klimatförändringarna och medföljande minskad eller ökad nederbörd, ökar i havsnivåer, högre medeltemperaturer. Det kan också påverka markens och vattnets egenskaper. Och det man har tittat på då det är att i förorenade mark- och vattenområden så kan förändringar i flöden och grundvattennivåer innebära att rörligheten hos föroreningarna ökar. Att högre och varierande grundvattennivåer innebär att de flesta ämnen, även giftiga då, i större utsträckning följer med vattnets flöde. Så ökade mängder lösta och partikelbundna föroreningar tränger ner i marken och transporteras via dagvattenledningar, ytvatten eller grundvatten ut i vattendrag, sjöar och hav. Så även områden där nederbördsmängderna förväntas minska grundvattennivån och flöden blir lägre kan påverkas också då genom förändringar i markens kemiska egenskaper. Förändrade nivåer kan till exempel ändra grundvattnets flödesriktning, vilket kan innebära att förorening kan transporteras mot känsliga objekt. Och förändrade nivåer påverkar också då markens förmåga till fastläggning och nedbrytning av föroreningar och därmed påverkar även grundvattenkvaliteten. Då kan vi byta bild igen. Och då kommer vi till temperaturerna igen. Vi får inte bara en högre medeltemperatur utan ett varmare klimat innebär också att värmeböljor kommer att bli vanligare och pågå under längre perioder i framtiden. Vilket kan låta skönt men innebär ju också en del utmaningar. Och i det här sammanhanget så är värmeböljor framförallt en säkerhets- och en arbetsmiljöfråga för pågående miljöfarliga verksamheter. För det som forskarna visat är att värmeböljor med riktigt höga temperaturer kan orsaka försämringar i prestationsförmåga, i omdömesförmåga, förmåga att fatta rätt beslut och kan ge försämrad komfort och även då också öka risken för olyckor. Och sen vad gäller anläggningarna i sig då så har man sett att behov då av avkylning av anläggningar kan öka förstås då i höga temperaturer. Sen så har vi också skogsbrand och där har man sett då att brandrisken den kommer ju vara fortsatt hög i de områden där det finns risk för skogsbrand redan i dagens klimat. Och det man generellt kan säga då också är att i och med att vi får varmare och längre vegetationsperiod så blir också brandrisksäsongen längre med tidigare start på våren och senare slut på hösten. Och vi har också då kopplat till det här risk för torka i delar av landet att det kommer att öka. Och torka medför ju låg vattenföring i vattendragen och låga vattenstånd i sjöarna. Och det här kan då leda till vattenbrist. Låga vattennivåer kan också ge ökad recipientpåverkan
från industriella utsläpp och kommunal avloppsreningsverk. Vid torka kan vattendrag bli mer eller mindre torrlagda, vilket ju då ger en högre föroreningskoncentration. Vid lågvattenflöden och torka kan till exempel också sedimentbankar med upplagrade föroreningar friläggas och torkas upp. Och då finns ju risk att sediment flyttar på sig, att föroreningar och växtnäringsämnen sprids i vattensystemen när flödet i vattendragen återhämtar sig igen. Då kan vi byta bild. Och sist men inte minst får man säga då, så har vi ju risken för ras, skred och erosion, vilket ju också ökar i med klimatförändringen. Klimatscenarierna visar ju både på större och även intensivare nederbördsmängder, och där hänger ju då samman med en ökad risk för ras, skred och erosion inom stora delar av landet då. Ökad nederbörd påverkar jordens stabilitet negativt och ökar därmed risken för skred och ras. Det är främst landets västra och sydvästra delar samt områden längs östra kusten som får en ökad ras- och skredrisk. Högre vattenflöden ger också ökad risk för erosion. Och erosion av förorenade massor, sediment från botten eller förorenad jord från strandbrinken kan innebära fara för till exempel vattentäkter nedströms. Så det är just för att minska sårbarheten, så behöver man ju titta på den här typen av risker för ras och skred vid fysisk planering och när man utformar infrastruktur och byggnader. Och för er som jobbar med tillsyn är det ju då förstås också viktigt att känna till om era tillsynsobjekt ligger i ett område som är känsligt för ras eller skred. Och det kan man bland annat titta då på SGIs webbsida, finns olika karttjänster till exempel. Så, det var en kort genomgång av hur klimatförändringen ger en ökad risk för dels extrema väderhändelser och dels naturolyckor, vilket ju då kan påverka både förorenade områden och miljöfarliga verksamheter. Så då var jag färdig med det jag skulle säga, så då kan vi väl öppna för frågor. Så där ja, vi öppnar för frågor om det är någon som har någon fråga kring det här grundläggande när det gäller klimatförändringen. Det här är ju någonting som klimatanpassningssamordnarna är väldigt duktiga på. Så det finns ju god anledning att ta kontakt med dem. Även om man inte vill ha en tryckt version av vår rapport. För här sitter man inne med väldigt god kunskap, har jag lärt mig under den här resan. När man jobbar som klimatanpassningssamordnare. En kunskap som kanske vi inte har lika väl tillgodosedd kanske inom miljöskyddsdelen på länsstyrelserna. Men vi har kompetens i huset, så dra nytta av den tycker jag. En rekommendation från mig. Är någon som har en fråga så släpper vi gärna in den. Nej, då går vi vidare helt enkelt och pratar om GIS som urvalsmetod för att hitta de här berörda områdena. Och då blir det Erik som kommer att prata om det här. Ja, Erik i Jönköping här. Jag kommer då att berätta lite om kapitel 3 i anläggningsstödet som handlar just om hur man kan använda GIS som urvalsmetod för att hitta berörda områden då. Jag tänkte för att vi skulle komma in lite grann i det här GIS-tänket, så kan jag bara köra lite allmänt om GIS så att friska upp minnet lite för er. Och GIS använder man ju oftast tvådimensionell information i kartform som kan läggas lager på lager i ett dataprogram, och med hjälp av de här dataprogrammen så kan man utföra olika matematiska, geometriska och logiska operationer för att se hur objekt i de här två lagren relaterar till varandra geometriskt och hur de påverkar varandra och så vidare. Så att det är det man gör med GIS. Och med GIS kan man även hantera stora datamängder, och man hanterar det antingen i pixlad rasterform eller i vektorform då. Det är lite grundläggande så, principerna hur det funkar. Och varför ska man då använda GIS för att göra ett urval i de här frågorna, kan man tycka? Jo, det är ju för att det är ett väldigt effektivt sätt att hantera många objekt, och man får ett dataprogram som behandlar de här objekten på ett likvärdigt sätt.
Och i den bemärkelsen så är det även objektivt eftersom att det är en maskinell hantering då, kan man säga. Däremot så kan ju inte GIS-programmen naturligtvis inte tänka eller resonera kring risker kring enskilda objekt och sådär, va? Men det förstår ni ju säkert själva. Och sen finns det naturligtvis mer eller mindre smarta GIS-lösningar som man kan tillämpa i sina GIS-program. Det är ju då en i princip alltid en licensierad programvara som man behöver, och ibland behöver man även extra datorkraft för att köra GIS-tillämpningarna. Vad kan man mer säga om det? Jo, när vi ställs inför de här problemen som det handlar om här, så har vi ofta många objekt. Stora län kan ha flera hundra förorenade, eller flera tusen förorenade områden, kanske ett par hundra riskklass 1 och 2 objekt samt hundratals miljöfarliga verksamheter, och då måste man göra ett första urval på något vis, och det blir väldigt ineffektivt att göra det manuellt, så att det finns stora fördelar. Men jag vill betona att om det bara finns få objekt i ett län eller en kommun, väldigt få, så kan det vara säkert att arbeta helt manuellt, för att då är det bättre. Människan är trots allt bättre än datorer på det viset för enskilda bedömningar. Ja, då kan du byta, Ingela. Jag tänkte berätta lite om vad heter det, olika begränsningar och svagheter också kring GIS. Den lägesinformation som vi har i GIS är ju punktform. Till exempel i EBH miljöreda så ligger objekten som punkter. Men egentligen så är ju objekten i verkligheten områden även med ett visst djup, till exempel förorenade områden då. Och därför så är det klokt att använda en buffertzon runt punkten för att göra modellerna mer realistiska. Och det ska vi titta på lite senare hur det kan gå till då. Det ger bättre modeller, men det är ju ändå trots allt modeller, för att en sån här cirkulär buffertzon som man kan lägga i giset runt en punkt är ju på något vis onaturlig, för att förorenade områden och miljöfarliga verksamheter är naturligtvis inte cirkelformiga på det viset, men det ger bättre urval att göra på det viset, bedömer vi i alla fall. Sen kan man ju betona då att GIS kan göra ett urval, och vad man får fram med GIS är då ett ja eller ett nej. Och det är ju en svartvit bild av verkligheten. Och det vet ni ju säkert att bilden av verkligheten, den här svartvita bilden, är ju inte riktigt sann, eftersom att i verkliga fall så har man mer nyanserade lägesbilder kanske att hantera då. Och sen så en annan begränsning är ju att den använda datan är en approximation av verkligheten. Så att till exempel om vi gör en skyfallskartering med lågpunkter, så är inte den exakt, utan den är ungefärlig i någon bemärkelse i alla fall. Jorddatskartor, om man använder det, de är också ungefärliga och bygger på bedömningar som geologer har gjort ute i fält. Och översvämningskarteringar kan heller inte göras helt totalt exakta då. Andra nackdelar eller svårigheter som dyker upp är ju till exempel att alla vattendrag inte är översvämningskarterade. Men man får väl anta att MSB har gjort någon form av urval då. Jag vet inte exakt vilka beslutsgrunder de har, men de bör ju ha börjat med de vattendrag som är mest relevanta, kan man tycka då. Och de blir fler och fler allt eftersom antalet översvämningskarterade vattendrag. Och sen är det ju som sagt inte helt 100% säkert att man hittar alla riskobjekt med GIS, men det är ju bra med den här buffertzonen då, som gör att man får fler träffar. Ja, kan du byta, Ingela? Jag tänkte berätta lite om några olika naturolyckor som är lämpliga att kartlägga med GIS och lite grann hur man gör. Först då översvämning. Ja, då har man ju en översvämningskartering som i det här fallet ofta kommer från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och då kollar man helt enkelt med en enkel överlagringsprincip om buffertcirkeln överlagrar med översvämningszonen. Vid skyfall så vet jag att vi i Jönköping i alla fall har ett förslag på att man också använder buffertzon. Och sen tittar man helt enkelt på hur mycket vatten som samlas i lågområden inne i den här buffertzonen, och sätter man en gräns för hur mycket vatten det ska få vara. Och är det då mer vatten än så blir det risk, ja.
Och sen så har vi skred. Då kan man lämpligtvis utgå från jordartens kornstorlek. Och om det är så kallad kohesionsjord, alltså silt eller mer finkornigt, silt eller lera. Och om lutningen är mer än 10% så kan man anse att det föreligger en risk för skred i det området. Och sen kollar man om det här skredområdet som man får fram i GIS, om det sammanfaller med buffertcirkeln eller inte. Här kan man ju stoppa in en brasklapp att det gäller särskilda principer för skred i vissa delar av Sverige där det finns leror som är avsatta i saltvatten, till exempel i Västsverige då. Och ras, det är lite annorlunda än skred. Vid ras så har man en hög lutning, ofta mer än 17 grader, så lite brantare. Men det är liknande principer där i alla fall. Sen slamströmmar ska det då vara inslag av vatten och moränjordart med hög lutning. Och sen kan man slutligen då jobba med stranderosion och havsnivåförändring. Och där handlar det återigen att se om de här processerna sammanfaller geografiskt. Man gör en form av överlagring i giset helt enkelt, se om det sammanfaller. Och när det gäller havsnivåförändring så finns det nu mer publicerat, eller kommer publiceras av SMHI som GIS-skikt på nätet då. Så kan du vända bild. Byt bild. Jag tänkte bara, det här är då de naturlyckorna som vi har sett som mest lämpliga att använda GIS till. Vill man själv resonera kring om det finns andra fenomen man kan studera, så är det här några lämpliga kriterier för att det ska vara bra att använda GIS. Det ska då vara tekniskt genomfört så att databeräkningsbehovet får inte vara för stort. Man måste kunna använda en någorlunda normal dator för att lösa det här tekniskt då. Och sen lämplig generaliseringsgrad innebär ju då att den här grådatan måste fånga upp tillräckligt små variationer rumsligt sett för att modellen ska bli meningsfull. Och sen ska ju data vara aktuella naturligtvis, det ska inte vara för gamla eller utdaterade. Och sen så måste man ju ha tillgång till data för det första. Finns det ingen tillgång till data så står man sig slätt, då kan man inte göra något. Data ska vara representativa. Och sen så då så, om man använder någon form av mer vetenskapliga resonemang eller så måste de vara förutsägbara och välkända. Så förutsägbarhet och sen tillämpbarhet är ju en annat kriterium då. Så att om du har till exempel olika sorters förorenade områden med olika föroreningar och sen så försöker man köra en GIS-tillämpning, då är det kanske inte meningsfullt att köra den här GIS-tillämpningen på alla sorters förorenade områden. Då får man ju börja resonera, men ska jag ha en modell för klorerade kolväten och en för tungmetaller och så vidare. Annars får man ju, ska man köra allt på en gång så måste det vara tillämpbart rakt över. Så, det var lite om det. Kan du byta, Ingela? Jag tänkte visa lite hur det går till med ett översvämningsområde. Här har vi då ett förorenat område i Gislaved. Och den vattendrag ni ser är då Nissan. Och det förorenade området ligger där vid punkten, är koordinatpunkten för det förorenade området. Det är då ett garveri där man använt krombaserad garvning. Och det har även varit ytbehandling och gummitillverkning. Så här ser det ut i normala fall då. Så om du byter nu bild, Ingela. Då ser det ut så här vid ett så kallat beräknat 100-årsflöde. Och det är samma plats. Och ni ser då hur översvämningszonen tränger in i buffertcirkeln med 100 meters radiecirkeln där då. Koordinatpunkten är inte översvämmad här. Så det innebär att hade man inte använt den här metoden med buffertcirkel så hade man i GIS missat risken att det här förorenade området faktiskt blir översvämmat. Och det tror jag alla kan vara överens om, sitter och tittar på den här bilden nu, att det verkligen är en risk med den här översvämningssituationen och det här förorenade området då. Så att i det här fallet så visar det sig att det är rätt att använda buffert ofta då. Det är bara ett exempel på detta. Så här är ett sånt där det blir en tydlig
fall ut med en tydlig risk för översvämning och förorenat område. Du kan byta nu, Ingela. Här har vi en bild som visar Jönköpingstrakten. Och det som är gult här är då skredkänsliga områden. Det framträder i bilden att där det är kraftig topografi, vissa kraftigt utmejslade dalgångar, så finns det även finkorniga jordarter där, så är det risk för skred. Och det är då en bild som vi har använt som kommer från vår GIS-körning i Jönköpings län. Och de här punkterna är då ett antal riskklass 2-områden med 100 meters buffertzoner. Så att så här kan det se ut. Och den här skredkarteringen då är framtagen på så vis att lutningen ska vara större än 1-10. Och sen ska det vara finkornig jordart, alltså silt eller lera. Och sen så har man då exkluderat områden som är mindre än 25 kvadratmeter. Eftersom att då är det ingen risk för skred längre om det är så små områden. Man kan även när man jobbar med skred lägga på en buffertzon på 25 meter vid vattendrag och sjöar. Eftersom att topografin på sjöbotten är okänd. Ja, då kan du byta, Ingela. Så här kan det se ut när man har ett objekt med skyfallskartering. Det här är ett avfallsupplag vid Hullaryd mellan Tranås och Arneby för icke-farligt avfall, ej i nät avfall. Ni ser den här 100 meters bufferten då. Och i det här fallet så är det så att de här instängda områdena, lågområdena vid skyfall, så är den beräknade volymen som finns inom cirkeln i de blå områdena är då 5600 kubikmeter. Och det innebär att om man smetar ut de här 5600 kubikmeterna över hela cirkeln så skulle det bli ett vattendjup på mer än en decimeter. Så då räknar vi det som att det finns risk enligt den metoden som vi använder i Jönköping enligt vår metodik då. Och det är ju bara ett sätt att tänka. Och det finns säkert fler sätt att hantera skyfall i GIS. Det här är ju ett exempel på lågområdeskartering. Det finns även tidsupplösta beräkningar där man tittar på hur vattenmängden förändras med tiden. Men det är mer avancerat och kräver större datorkraft och kan inte tillämpas över ett helt län oftast. Ja, då kan du byta, Ingela. Sist men inte minst tänkte jag berätta lite om någonting som vi kom på när vi jobbade med GIS här. Och det är att det kan vara bra innan man går ut och använder sina grejer i skarpt läge att göra någon form av manuell efterbedömning eller så. Och då utgår man från de objekten som har risk enligt GIS och sen följer man lämpligtvis en lista med i förhand uppgjorda kriterier. Exempel på det finns på sidan 39 i handläggarstödet. Och det är de kriterierna som vi använder för vår rapport här i Jönköping då. Har man jobbat med andra metoder och andra GIS-indata så kanske det är lämpligt att formulera egna sådana kriterier. Men det är exempel på hur de kan se ut då. Jag tänkte nämna ett exempel på hur GIS kan visa saker som faktiskt är lite knasiga. Och det är det här med översvämningszoner. Och det är ju så att vid ett 100-årsflöde så blir det ofta översvämning kring stora delar av vattendragets längd. Men det är inte säkert att det är översvämning överallt bara för att det är 100-årsflöde. Men då gör ju GIS-programmet som så att det lägger på en risk även om det inte är någon översvämningszon just där. Och det kanske inte är någon risk heller om det är höga kanter på vattendraget och allt vattnet beräknas hålla sig inom årfåran. Likadant om objektet ligger på en höjd och man kan se topografiskt att det finns ingen risk att det blir översvämning. Så att det är sådana grejer som man kan titta på manuellt då med sån här manuell efterbedömning. Och jag vill minnas att när vi gjorde det här i Jönköping så var det faktiskt en del objekt som
vi tog bort risken på. Det var inte så jättemånga, men några, ett antal procent som vi tog bort risken på. Så det kan vara värt att tänka på innan man använder sitt GIS-resultat. Annars så kör med sunt förnuft och använd den GIS-expertis som finns på er respektive myndighet. Och tänk efter före hur ni vill använda era grejer så att ni gör något som är meningsfullt för verksamheten. Ja, då var jag klar. Ja, då öppnar jag upp för frågor kring det här med GIS som en metod att hitta berörda områden. Jag kan ju fråga dig, Erik, själv till att börja med, för du nämnde ju att ni har gjort det här redan i Jönköpings län. Och den rapporten ni tagit fram, den hänvisar vi till i vårt material också. Ja. Och den kan du gärna kika på, hur Jönköping har gjort. Ja. Sen vet jag att även Länsstyrelsen Västra Götaland har gjort detta efterhand. Det är väl kanske färdigt redan, men om det är någon annan av er som har gjort eller har tankar om att göra det här, så chatta gärna in det, så får vi reda på det i projektgruppen om det är andra länsstyrelser som redan har börjat tänka de här banorna. Erik, du skulle säga något, hörde jag. Nej, jag skulle bara säga att det är naturligtvis inte hugget i sten att man gör exakt med samma typ av GIS-körningar som vi har gjort i Jönköping, utan... Och det kan även vara olika typer av indata, tror jag. Så att till exempel i Västra Götaland kanske man har intresse av att använda någon form av skred, mer specifik skredkartering, istället för att gå efter bara markens lutning och konstorlek. Om det finns färdiga sådana GIS-skikt till exempel. Mm. Så att man ska inte fästa sig vid att allt måste göras exakt som vi har gjort, men vill man ta ledning i den rapporten som vi har publicerat, så får man naturligtvis gärna göra det. Ja, ska vi se. Det är ingen som har chattat in det än i alla fall. Vi får se om det kommer någon som har tankar i de här, åt det här hållet. Om det är någon som har någon fråga kring det här, så får ni komma med den snart. För annars så går jag nämligen vidare. Det gör jag. Jag går vidare till nästa del i vårt material. Och det handlar om lagstiftningen. Ja. Och så blir det Siv som kommer att prata. Ja, och jag kan bara säga om det här före GIS och så finns ju SGI har gjort en utredning eller handledning också hur man jobbar med det. Det står ju hänvisat till i vår rapport också. Lagstiftningen då, ja. När vi började med projektet så skulle vi titta på vilken lagstiftning kan vara tillämplig. Och det första som slår en när man jobbar med miljötillsyn är att nästan ingen som har jobbat med miljötillsyn har tagit upp klimatanpassningsfrågan någon gång. Det är väldigt sällan det inträffar. Och då stod det ganska klart tidigt att miljöbalken i första hand ska främja en hållbar utveckling. Och att fokus inte, det har, när det gäller miljöfarliga verksamheter, det är hur de påverkar omgivningen. Både i tillsyn och i prövning så är det omgivningspåverkan man tittar på. Och inte tvärtom, att man, vilket man har gjort när det gäller CVSO-verksamheter. Där, när de gör säkerhetsrapporter så ska de ta hänsyn till hur omgivningen kan påverka verksamheten. Men det var tvärtom med miljöfarliga verksamheter. Hänsynsreglerna däremot, där finns ju lite ingångar att man kan titta på. Att man ska ta hänsyn till verksamheten, omgivningens eller åtgärdens art och omfattning. Och hur man ska skydda andra människors hälsa och miljö. Och även iaktta begränsningar, vidta försiktighetsmått för att förebygga, hindra och motverka att verksamheten eller åtgärden medför skada eller olägenheter. Men återigen är fokus mest på vad verksamheten eller objektet, vad det kan ge för påverkan på omgivningen, inte tvärtom. Men då under projektets gång här så hände det något nytt. Och det var att det kom ett nytt kapitel om miljöbedömningar. Och därför i rapporten så finns det lite om bakgrundsmaterialet eller proppen och så, förarbetena till det. Därför att det är nytt och då är det väldigt tydligt att man ska göra klimatutredningar, man ska jobba med klimatanpassning i prövningen och i miljöbedömningen, i miljökonsekvensbeskrivningen.
Så det är lite nytt faktiskt. Och sen när man jobbar med tillståndsprövning så är det viktigt då, ännu tydligare nu efter nya kapitel 6, att man ska ta upp risker, till exempel för översvämningar eller stigande vattennivåer. Eller om det är risk för skred eller ras eller torka. Och när det gäller torka så ska man tänka på att även låga grund- och ytvattennivåer kan få medföra att man ska få speciella begränsningar. Dels vatten som råvara i prövningen, att man faktiskt prövar även att det finns vatten tillgängligt även vid låga flöden och låga grundvattennivåer. Men också som recipient, att man tar fram det. Om det är som lägst vattenflöde, kommer recipienten att klara det villkor man ger. Du kan fortsätta, Inga, byt. En speciell grej är också brandrisk vid avfallsanläggningar. När man prövar avfallsanläggningar så ska man nog ta hänsyn till det också. Därför att större bränder är rätt vanligt på avfallsanläggningar. Och incidenter sker allt oftare med ett ändrat klimat. Och dels är det vanligare vid varmare väder, men också vid snabba temperaturväxlingar på vintern så kan det bli att det blir större brandrisk. Och därför är det jätteviktigt att de här anläggningarna verkligen funderar över brandförebyggande arbete och brandberedskap och att det tas upp redan i prövningen. Sen den absolut viktigaste delen när det gäller prövning så är det lokalisering av hela eller delar av verksamheten. För det är ju just i prövningen man kan se kommer den här lokaliseringen att hålla på 100 års perspektiv. Eller kommer det här att riskera att bli översvämmat eller både av havet eller av översvämningar inom 50 år. Det vet man ju inte och det är mycket svårare att flytta en verksamhet senare än att göra det när man prövar den från början. Och det eller tidsbegränsning av tillstånd då. Så kan man ju använda tidsbegränsning, men det är väldigt ovanligt att man har gjort det. Och det gäller ju främst vid täkter, vindkraftverk och avfallsanläggningar. Men det är bara i undantagsfall man har haft en tidsbegränsning annars i tillståndet. Och om man ser vid en prövning att den här lokaliseringen den kan bli ett problem i framtiden, till exempel havet kommer stiga, då kan man ju tidsbegränsa av det skälet redan i prövningen. Så har man lättare för att få verksamheten flyttad om det behövs. För återkallelse av tillstånd, det är väldigt svårt att göra. Och speciellt på grund av klimatförändringar så har jag att en plats skulle vara olämplig möjligen. Men det är väldigt svårt. Har man väl fått tillstånd i miljöbalken så är det, då är det väldigt säkert. Lokaliseringsprincipen ligger fast då. Så att återkallelse är en svår väg tror jag. Omprövning är lika så, för omprövning gäller ju egentligen bara villkor, inte själva lokaliseringen, utan i villkor eller mängd, tillåten mängd produktion. Så att där finns inga kriterier i den lagstiftning vi har idag för att kunna, som ger möjlighet omprövning eller återkallelse på grund av klimatförändringar. Eller så. När det gäller tillsyn då, så kan man ju naturligtvis, om det är en verksamhet som ligger på ett skredkänsligt område och det kan, de kanske har staplat upp jättemycket saker så att det finns akut risk för skred, då bör man kunna förbjuda verksamheten eller i alla fall den lagringen som befinner sig just där då. Och sen kan man ju också förelägga tillsynen, använda förelägganden om inte verksamhetsutövare frivilligt gör en klimatutredning eller stabilitetsutredning, vilket jag kommer till sen. Jag tror att de faktiskt gör det mer eller mindre frivilligt. Finns det ju möjlighet att förelägga om det. Men sen det som vi har hittat som är viktigast ur tillsynssynpunkt så är det riskanalysen enligt egenkontrollförordningen. Där står det inte uttalat i lagstiftningen idag att man ska ta hänsyn till klimatförändring eller klimatanpassning. Men man kan ju tänja på det, så att det är jätteviktigt att använda sig av den. Och kommer också till det sen i tillsynen hur man kan diskutera med företagen då. Men där bör klimatanpassning och klimatförändringar vara med som en risk när man gör riskanalysen. Byt bild.
När det gäller förorenade områden så regleras de av 10 kapitlet. Och då är det ju heter det ju inte förorenade områden utan föroreningsskada. Och det är ju en skada som där föroreningen finns så att det kan ge olägenhet eller skada på människors hälsa och miljö. Och det gäller både mark, vattenområde, grundvatten, byggnad eller anläggning. Så att det är ganska vitt begrepp för förorenat område. Och allvarlig miljöskada är också ett begrepp som finns i kapitel 10. Och det är någonting som mer händer nu så att säga. Så skulle det till exempel bli ett skred i ett förorenat område så att man förorenar större områden nedströms, då är det en klimatrelaterad naturolycka och då kan det bli en allvarlig miljöskada. Men vi har också sett motstridig lagstiftning här, och speciellt i vårt län och Västra Götalands län, där vi har ett område som är både skredkänsligt och kraftigt förorenat. Och då blir det problem att jobba med dem. Det var också exempel på i rapporten då. Därför att ansvaret för ett skredkänsligt område, det är fastighetsägaren som har ansvar för att se till att skredstabilisering sker. Medan däremot när det gäller det förorenade området så är det ju ansvaret ligger på verksamhetsutövaren. Och om man har bidragsmöjligheter då från Naturvårdsverket, ja men då ska det inte finnas någon ansvarig verksamhetsutövare. Medan det när det gäller då bidragsmöjligheter från MSB så är det fastighetsägaren som söker. Så vi hamnade ett moment 22 där helt enkelt i vårat län på det. Men vi löste det. Det kan ni se i rapporten då hur det gick till. Nästa bild. Sen finns det andra lagstiftningar som också kan komma in på detta område. Och då har vi förordning om utvinningsavfall. Det omfattar ju gruvor, grus och bergtäkter. Och den här kom ju till efter att det skedde stora dammolyckor med gruvdammar i EU. Och då kom ju det här direktivet som reglerar väldigt väl hur man ska göra för att det undvika risker i framtiden. Och där finns det i lagtexten då tydligt att man ska beakta då faran för översvämningar, sättningar, jordskred, snöskred och erosion. Så att där, när man redan söker tillstånd här så finns det med klimatförändringarna och man ska ta hänsyn till dem och på lång sikt, mycket lång sikt då. Så att de som omfattas av utvinningsavfallet eller förordning om utvinningsavfall, där är det lättare att komma fram. Nästa bild. CVSO-lagstiftningen, den gäller ju stora verksamheter eller verksamhet som hanterar stora mängder farliga ämnen som kan bli en storskalig olycka. Och där har reglerna alltid varit så att de ska identifiera och bedöma risker och utreda andra omgivningsfaktorer också än bara sin egen. Och då hur till exempel en översvämning eller torka, blixtnedslag, vad som kan ske som kan påverka dem så att de som leder till en olycka hos dem. Så att där har det länge varit att de ska identifiera och åtgärda de här riskerna redan i sin säkerhetsrapport då. Och det är ett löpande arbete som gör det kan man säga. Så förändrar sig klimatförändringar medför det förändringar så ska de ju ta hänsyn till det också själva. Varje år kan de gå igenom detta. Sen har vi andra lagstiftningar. Lag om skydd mot olyckor. Där är kommunen tillsynsmyndighet. Men där är ju väldigt många av de miljöfarliga verksamheterna och CVSO-anläggningarna som omfattas av den lagen också. Och där finns också möjligheter att integrera klimataspekter, till exempel översvämningsskredrisker i tillsynen av den lagen då. Sen har vi plan- och bygglagen och där ska man ju när man planerar ett område ta hänsyn till att platsen är lämplig och även på lång sikt. Så att när ett nytt industriområde ska anläggas så ska det ju inte vara ett som är risk för skred till exempel. Och förordning om översvämningsrisker, det är ju en som berör speciellt vissa områden. De är utpekade av MSB och då vissa kommuner kan man säga, områdesstäder. Och då, där ska man i varje länsstyrelse ta fram riskhanteringsplaner som i sin tur påverkar både miljöfarliga verksamhet och förorenade områden.
där man pekar ut var de ligger och var det finns risk då. Och det kan man se på MSBs hemsida, vilka kommuner det är som omfattas av det här. Nästa bild. Som är frågor, tror jag. Ja. Ja, nu finns det chans att ställa frågor kring lagstiftningen. Det blev kanske en större del än vi anade i det här projektet. Och vi var väl lite förvånade när vi hittade så pass lite och stödja oss på till början med. Men blev förvånade och ganska glada när den här förändringen kom med 6:e kapitlet. Att det blir tydligare. Man ser det tydligt att det är en aspekt som vi ska jobba med på med miljöfarliga verksamheter. Ska vi se om vi har någon? Nej, ingen just nu. Nej, det var ju ganska genomgående, för jag intervjuar ju alla länsstyrelser i princip. Och det var ju nästan ingen som hade jobbat med klimatanpassningsåtgärder eller ens funderat så mycket på det. Just nu, förutom CVSO-verksamheterna då. Och det lilla, så här, de exempel vi har hittat, de hittar ni i rapporten också. Vi har försökt att få med allt vi har hittat, framförallt på länsstyrelserna, men kanske även någon gång kommunexempel också. Vi går vidare, Siv, och det är du som ska ta även nästa del. Fortsätter vi på nästa, kommer vi till verkligheten lite mer. Så. Lite hands-on. När flera som intervjuade gav önskemål på att vi skulle göra en checklista om man, hur man vid tillsyn eller vid prövning. Så här. Men det går inte att göra en checklista, utan det kommer bli väldigt mycket frågeställningar istället. I exempel på frågeställningar, så att man börjar tänka, dels vi som myndighetspersoner, men framförallt verksamhetsutövarna, att bollen hos dem, att få igång deras tänk helt enkelt och hjälpa dem med istället, var kan ni hitta information och hur kan ni jobba? Så att vid samrådet, vid tillståndsprövningen, nu är ju det här nya kapitel 6 då, kopplar in detta väldigt tydligt att hem ska de här riskerna med. Och då är det lämpligt att göra en riskanalys kanske och se, är området, kan det bli drabbat av översvämningar, skred eller ras eller torka, havsnivåhöjning. Och klimatutredning till exempel, att göra det. Och när vi jobbar med detta så ungefär samtidigt så kom den första klimatutredningen som jag har sett på en enskild miljöfarlig verksamhet. Och det är Primraff i Lysekil som har den. Och den finns med lite kortfattat i rapporten också. Och det var så här att de gjorde en klimatutredning. De ligger ute på klipporna vid Lysekil vid havet. Och tittade noga på både skyfall, stigande havsnivåer och andra klimataspekter som har relevans. Och i den här klimatutredningen så tittar de på lång tidshorisont, 2050 respektive 2100, eller 2100. Och de gjorde en ytavrinningsanalys med kartering av framtida havsnivåer och ett antal riskområden identifierades. Och även en översiktlig åtgärdsbedömning finns det där. Och de ser att det finns ett antal delområden som är risk för översvämning på grund av skyfall. Och då har de föreslagit åtgärder i den här klimatutredningen. Vad man kan göra, till exempel höja marknivåer eller lokala invallningar. Och hantera ytvattenavledningen bättre. Och de ser också då att redan inom en 30-årsperiod så kan stigande havsnivåer och framtida stormar medföra en ökad risk för översvämning vid hamnområdena samt i samband med ett befintligt reningsverk. Så att där föreslår de redan nu då invallningar, att göra en påbyggnadsbar invallning så att man kan få bort den här risken. Och sen kan man beakta klimatförutsättningar på lång sikt om man kan bygga på den. Men de har också tagit upp att ökade temperaturförhållande kan bli ökad risk för dels att man måste kyla anläggningar mer, men också brandrisk då. Och det är ju rätt så allvarligt på ett raffinaderi. Plus att faktiskt, det skrev de inte det, men det är en annan aspekt vi har upptäckt, att torka och långa värmeperioder kan göra att den mänskliga faktorn också gör att man lättare gör misstag. Och det är ju allvarligt på ett NCVs verksamhet, kan det bli väldigt allvarliga konsekvenser. Så att en klimatutredning är alldeles utmärkt att begära i samband med tillståndsprövning då. Sen har vi sett lokalisering av hela eller delar av verksamheten är jätteviktig.
vi har fler exempel på där avfallslager har lagts på ett annat ställe än där man sökte från början därför att det låg illa till helt enkelt vid vattendrag. Eller att man flyttar cisterner eller andra saker som är till bättre ställe helt enkelt. Och i prövningarna, ofta så kanske vi prövar verksamhet som är ganska små, men i tillståndsprövning av stora massaindustrier eller raffinaderier eller andra saker så måste vi ha ett väldigt, väldigt långt tidsperspektiv. Och det gäller de flesta större industrier så pratar vi inte om 10-20 år utan där är det ju 100 år. Och nästa aspekt som också är viktig i tillståndsprövningen det är klarar recipienten utsläpp med extremt lågvatten. Det kan ju behövas speciella lågvattenvillkor. Det har vi exempel på i rapporten också. Att man faktiskt vid hög temperatur i vattnet och lågt flöde inte får släppa ut hur mycket kväve som helst. För risken för ammoniumbildning till exempel. Och att det blir toxiskt vattnet helt enkelt. Och sen kan det ju också så att miljökvalitetsnormen överskrids vid extremt lågvatten. Så det måste man ha beaktande när man har ett avloppsreningsverk till exempel. Sen har vi också sett exempel att vattenförbrukning, att man tittar på det i förhållande till hushållning med naturresurser. Det är inte säkert att man kan ge tillstånd till en verksamhet där de förbrukar allt grundvatten som finns mer eller mindre när det är extremt torra perioder. Man måste kunna driva verksamheten hela tiden. Och sen så kan det också vara så att det behövs så kallade översvämningsvillkor har jag kallat det för. Och det är så, jag har länge haft tillsyn på textilindustrier in till vattendrag. Och de har ju med viss regelbundhet mer ofta på senare år blivit översvämmade. Och då kan de inte släppa sitt avloppsvatten till kommunens reningsverk. Men de måste kunna driva verksamheten vidare. Och då har de i sina tillstånd redan sedan 90 har de haft villkor att under extrema förhållanden så får de att få släppa orenat vatten rätt ut i Viskan i det fallet då. Och en bedömning utifrån att den miljökonsekvensen är väldigt liten. Du kan fortsätta. Ska vi se. När vi ska jobba med tillsyn över miljöfarliga verksamheter så behöver man ha någon strategi för alltså, man har tillsyn över jättemånga verksamheter och då kan man göra som Erik beskrev förut en GIS-analys om man har väldigt mycket och se var ska vi börja, var ska vi prioritera utifrån den. Sen om man jobbar mer systematiskt kan man också jobba med när man hittar till exempel ett vattendrag som man har gjort en översvämningskartering på och man ser att flera verksamheter kommer att bli påverkade. Då kan man ha ett informationsmöte för flera verksamhetsutövare på en gång. Eller så kan man göra det inom ett industriområde. Eller så gör man det med enskilda. Jag går tillbaka till det sen. Och då finns det ju det här presentationsmaterialet som tas fram i projektet också. Där det finns bilder som beskriver klimatförändringar och så kan man fortsätta med det och gå tillbaka till det som berör just det område man pratar om då. Att om det är översvämning eller om det är havsnivåhöjning eller vad det är som är aktuellt just där. Och sen är det ju viktigt att också bevaka den här risken för naturolyckor i detaljplaner och i bygglov. Att vi som tillsynsmyndigheter faktiskt agerar där också så att man inte missar det någonstans. Sen är det också då väldigt viktigt med tillsynsbesök när man har hittat de här objekten som ligger i riskzonen på något sätt att göra besök då och då kan man utgå från den här presentationen som jag sa förut och beskriva vad är det för klimatförändringar vi räknar med och vad har vi för lokala förhållanden här, hur kommer det här förändra sig till exempel översvämningar, vad finns det för risk för översvämningar och sen så har vi tagit fram i projektet här också ett informationsblad och det är ju meningen att vi ska dela ut det till exempel till verksamhetsutövare antingen vid samråd eller vid tillsyn. Och då kan man ju diskutera utifrån det. Jag kommer till lite sen hur det är uppbyggt då. Men det finns mycket frågor och så. Och då kan man ju diskutera med verksamhetsutövaren så att de verkligen uppmärksammar på att jobba med de här frågorna. Nästa bild.
Ja, då går man ju igenom de här frågeställningarna i infobladet då. Och försöker, alltså meningen är ju att få verksamhetsutövaren att tänka själv ordentligt. Och sen kan vi säga, när de inte, om de ändå inte gör en del saker själva, så kan det ju faktiskt också vara möjligt att man måste förelägga om åtgärder, till exempel flytta av kemikalieförråd eller vad det nu kan vara för någonting. Och det finns också då i rapporten där vilket kapitel och hur man går till väga då, inte exakt hur man utformar ett föreläggande, men att man gör det då. Och riskanalysen enligt egenkontrollförordningen, den är jätteviktig. Och då när man gör ett tillsynsbesök att verkligen diskutera att riskanalysen tar upp rätt saker, till exempel om man, var man ligger, om man har ett kemikalielager som kanske kommer att ha risk för översvämning vid ett skyfall. Det kanske ligger lågt, kanske ligger i en källare. Det är inte det bästa stället att ha ett kemikalielager eller lager av farligt avfall. Utan då får man kanske diskutera och flytta det, och vill de inte flytta det själv så får man med föreläggande om då. Men också att ta upp att det här klimatrelaterade risker är ju inte bara risken för att det blir en förorening. Det är också risken för anläggningen. Har man haft en översvämning på en anläggning så att det går in i lokalerna, så har man problem med det kanske ett år efteråt när det gäller produktion. Det kan också första produktionen direkt måste stängas av, men också efterföljande. Det har jag sett exempel på för inte så länge sedan. Och det var 2015 i december som flera industrier översvämmades. Och en av dem har fortfarande eftersläpande problem med detta i produktionen då. Och då är det lättare att få företag att göra saker när de förstår att detta kan ju faktiskt påverka. När de får upp ögonen för att detta kan påverka vår produktion och vår lönsamhet. Så att det finns flera saker, frågor man bör ställa och få dem att börja tänka på. Och hur man planerar nya byggnader. Är det tankar eller cisterner, kemikalieavfallslager? Och hur fungerar avloppet vid en översvämning? Kommer det fungera alls? Eller måste man ha en backventil kanske så att man kan inte få in det kommunala avloppet eller närliggande vattendrag? Stabilitetsutredning är också lämpligt att göra. Om man ligger på ett instabilt område så är det lämpligt att företaget gör en stabilitetsutredning. Gärna då i samband också med ett kanske miljöteknisk markundersökning när man ändå är ute och borrar och så. Det har jag också haft exempel på där man anmälde en ny pannanläggning och där det låg så illa till. Så att då gjorde de stabilitetsutredning och när de ändå gjorde det så gjorde de också markundersökning. Ja, fortsätter vi. Och exempel på åtgärder, ja. Och fler finns som sagt i rapporten. Man kan flytta avfalls- och kemikalielager som ligger dåligt till på olika sätt. Men också göra permanenta invallningar. Och man ska också tänka på att en invallning är ju inte bara skydd för att kemikalier ska rinna ut, utan det är också tvärtom. Det var ju tydligt i PRIMS klimatutredning att ja, men invallningar kommer också skydda kemikalierna mot ett skyfall, till exempel översvämning utanför. Och det kan ju också vara aktuellt att höja kajer vid havet då. Montera backventiler som jag sa. Både till vattendrag och till kommunala avloppsanläggningar. Sen är det också viktigt att ha speciella villkor som gäller vid till exempel utsläpp eller lågvatten. Eller vid översvämningar eller vid lågvattenflöde. Det har vi också fler exempel på i rapporten där. När det gäller kommunala avloppsanläggningar så är de ju väldigt mycket utsatta för både översvämningar på grund av skyfall och andra översvämningar. Och där har Svenskt Vatten tagit fram ganska mycket material och jobbar mycket med den frågan. Så att där hänvisar vi faktiskt när det gäller åtgärder till Svenskt Vatten. Och avfallsanläggningar har ju en egen deponeringsförordning. Och där har man ju också belyst detta att faktiskt att man deponerar eller utformar avfallsanläggningar för att klara
mer än man gjorde förr så att säga. I deponeringsförordningen finns det tydliga krav på det att man ska göra klimatanpassningsåtgärder och att man ska ha långa tidsperspektiv och man ska beakta då risk för översvämningar och sättningar, jordskred eller andra sättningar på platsen. Och man, det är också viktigt när man bedriver tillsyn på avfallsanläggningar att man tittar på det. Om den inte är bra lokaliserad, en avfallsanläggning kanske en gammal, att man då också bedömer då att finns det risk för att det kan hända någonting vid en naturkatastrof. Och då i så fall vidta skyddsåtgärder, titta på det här med erosion, vilka släntlutningar har man, hur är stabiliteten och var lagrar man avfall, farligt avfall. Behövs invallningar? Behöver man flytta lagringar? Fortsätter vi. Eller förorenade områden så var det inte så lätt att ha konkreta förslag på åtgärder för att de är så väldigt varierande. De är helt, varje objekt är helt unikt kan man säga. Men det första när man börjar jobba med de här är ju att först och främst titta på vilka behöver vi börja med att jobba med. Det är ganska många ju. Och detta är ju en prioriteringsgrund bland många andra. Så. Och i rapporten så pratar vi om, eller beskriver vi lite effekter av förändrat klimat och påverkan på förorenade område. Alltså för att förstå det här är jätteviktigt för att när man ska välja undersökningar, hur man ska göra, vad man ska undersöka och sen också för att välja åtgärder. Och det är ju så att industrier har i första hand lagts vid, de gamla industrierna lades vid vattendrag och många är dåligt lokaliserade då helt enkelt. De är utsatta för skred, ras, erosion, det kan bli översvämningar och framförallt fluktuerande grundvatten. Och det är ju så att klimatförändringar kan ju göra att biotillgängligheten ändras och toxicitet och rörlighet också ändrar hur föroreningar transporteras och sprids. När en grundvattennivå, höjda grundvattennivå, dels fysiskt ändrar det ju hållfastheten i marken och sen kan det öka risken för ras och skred. Medan sänkta grundvattennivåer också då, det är egentligen då det skredar om det är sänkt, inte grundvatten utan ytvatten, mothållet försvinner. Men det kan också bli sättningar i lös jord och porös berggrund. Sen fluktuerande grundvatten medför förutom då den fysiska känsligheten så blir det också att kemiskt så ändrar sig ämnena. Metaller kan ändra jonform till exempel och så att tillgängligheten, toxiciteten och spridningen förändras om grundvattennivån ändrar sig upp och ner. När det gäller ökad vattenströmning på i marken kan också öka till ökad erosion och det kan bli ravinbildning och ras och skred. Och även ökad risk för inre erosion, alltså så att borttransport av material i skiktade jordar och porösa berg. Och i och med att häftiga regn och skyfall bedöms bli vanligare så ökar också föroreningsspridningen då. Och kraftigare markerosion och ökad jordtransport. Och precis som vid fluktuerande grundvatten så även vid översvämningar så ökar föroreningars tillgänglighet eller förändras och toxicitet och spridning. Och sen så kan man också ha sådana effekt om man gör erosionsförebyggande åtgärder nedströms ett område så kan det få följdeffekter både uppströms och nedströms i vattendraget. Vi ser, då fortsätter vi på nästa. Det är den bilden jag redan var på det här. Ja. när man ska undersöka ett område så måste man först ta reda på så mycket som möjligt om det område man ska undersöka. Till exempel historiska händelser. Har det varit skred förut? Har det varit översvämningar? Har det varit torka? Är det radarkänsligt? Att redan planera från början. Och många områden som jag sa är belägna vid vattendrag. Och är det då ras- och skredkänsligt så bör miljötekniska undersökningar vara med stabilitetsutredningar också redan nästan från början. Och här vill jag också varna för att
Vi har ju vid Göta älv här sådana områden där undersökningar som ska göras i skredkänsliga områden måste beakta val av provtagningsmetod också. Vi har så känsliga områden så att vi inte ens kan köra ut en större grävmaskin för att göra provgropar utan att det är stor risk för skred då. Sen är det också när man väljer analyser, det är jätteviktigt att man har kartlagt om det är fluktuerande grundvatten till exempel, för att då kanske man ska mäta både sexvärd krom och totalkrom. Man kan se, det händer saker helt enkelt när man har det. Så att redan när man bedömer vilka analyser man ska göra måste man ha koll på de här bakgrundsfaktorerna. Sen är det ju också ett moment att tänka på det. Att man har lerjordar så kan det ju bli torka idag mot sprickbildningar. Och det har vi sett ökad spridning till exempel av klorerade kolväten. De kan gå betydligt längre i sprickor i lera. Även om man annars brukar säga att lera är tätt så är det inte det när det är inom de områden som kan torka upp då, över grundvattnet. Nästa. Sen när man ska välja åtgärder eller börja jobba med åtgärder så är det perspektivet. Egentligen Naturvårdsverket säger ju redan när vi ska bedöma vilka områden som ska åtgärdas att vi ska ha ett 1000-årsperspektiv och inte bara liksom ett kort planeringsperspektiv. Utan i vägledningen säger de 1000-årsperspektiv och det gäller även val och utformning av åtgärder. Så det är därför skäligt att ställa krav på åtgärder som åtminstone är beständiga mot de klimatförändringar som nu prognostiseras. Och klimatanpassning och beständighet bör ingå som en bedömning. Just det. I åtgärdsutredningen bör olika scenarier belysas och kostnadsuppskattas. Men klimatanpassning och beständighet bör ingå som en parameter i riskvärderingen av olika alternativ. Och sen när man ska göra åtgärden så måste man även då ta hänsyn till skredrisker och skyfall och översvämningar. Att när man lagrar, mellanlagrar innan man transporterar bort, att det inte kan riskera att orsaka ett skred till exempel eller att det riskerar att bli översvämmat. Och där har vi också exempel i rapporten på hur man kan formulera sådana villkor under en pågående åtgärd för att inte det ska bli översvämmat på grund av till exempel översvämning helt enkelt. Och sen nya markytor. Att man anpassar efterbehandlingsåtgärden så att de undviker nya framtida översvämningar. Och sen har vi in situ-lösningar när det gäller åtgärder. Och då är det ännu mer viktigt att beakta hur olika faktorer som temperatur, grundvattennivå och översvämningar påverkar åtgärden under själva åtgärdens genomförande. Det är väsentligt att ha koll på det. Ja, nästa bild är en fråga. Ja, det var mycket sivt, tänkte jag säga. Ja, men jag har hänvisat till rapporten. Ja, vi har fått reda på jättemycket och det finns ännu mer rapporter. Och vi har försökt att lätta upp det så mycket som bara möjligt genom att ha många exempel och många bilder som ska passa bra in med texten. Så jag rekommenderar er att ta del av det här mer noggrant. Och sen kan jag väl lägga till då att rapporten är inte heltäckande. Utan det här är exempel. Det finns otroligt många fler exempel. Och det är inte allt här utan det finns nog. Ni får komma på själva. Så. Är det någon som har någon fråga annars kring den här delen i vårt arbete? Nej. Då är det så att vi börjar närma oss finalen här. Men vi har väl två bilder kvar att visa. Så jag tänkte då... Ja, men titta, här kom då en fråga. Vad är definitionen av låga flöden? Vem vill ta den frågan? Ja, då kan jag väl säga att det finns ju, jag tror att det finns i viss, men i alla fall vet jag att SMHI har väl på varje vattendrag lågvattenflöde och medelvattenflöde och högsta maximala flöde och allt vad det heter. Så det finns, tror jag, via SMHI att hitta vilka lägsta flöde som är ett vattendrag. Mm.
Det finns väldigt mycket. Jag rekommenderar återigen era klimatanpassningssamordnare som har tillgång till väldigt mycket information kring det hela och kan lotsa er vidare. Ja, det kommer ingen ny fråga, utan jag går vidare till de här sista två bilderna. Och den näst sista kommer då handla om det informationsblad som vi tagit fram som vi tänker ni kan ha god användning av vid er tillsyn. Mm. Då blir det återigen Siv som får säga några ord om detta. Och det här är ju tänkt att vi ska dela ut då när vi åker på tillsyn eller även vid samråd då och dela ut det. Och syftet är ju först att få verksamhetsutövare att tänka själv på och arbeta med riskerna för sin verksamhet. För vi som tillsyns- eller prövningsmyndigheter ska ju inte tala om för dem vad de ska göra, utan det är ju faktiskt de som ska komma på själva vad de ska göra och utreda det. Och här finns egentligen består det här bladet av två sidor av frågor. Det första frågebladet är att identifiera riskerna. Men som sagt, ingen komplex checklista, utan här är bara för att få igång fantasin och tänket. Och sen finns det en sida återigen med frågor på att vad man till exempel kan göra för att förebygga. Exemplen på frågor är till exempel: ligger hela eller delar av verksamheten lågt? Är stora ytor hårdgjorda? Finns områden där vatten kan samlas vid ett skyfall? Kan verksamheten påverkas av högre temperatur och en längre period av torka? Hur har en vattenförsörjning? Påverkan på recipient för avloppsvatten vid lågvattenflöde till exempel? Eller hur har verksamheten påverkats av tidigare väderhändelser? Vilka var konsekvenserna? Och sen på åtgärdssidan då. Ja, just den viktigaste frågan är: vilka klimatförändringar kan vi vänta oss i framtiden som berör verksamheten? Och det kanske jag ska säga också då, att när vi jobbar mot företag nu, då är det ju inte så att detta är något som ska hända om 10, 20, 30, 40 år. Utan det är redan nu. Alltså de här översvämningarna, skreden och så vidare kan hända precis redan nu. Och det är viktigt att ha med sig att det här är ingenting som vi planerar för långt fram. Utan det här är ju något som kan hända när som helst. Fast tätare. Ett skyfall kan ju komma precis när som helst och var som helst. Och det är därför man kan motivera dem att redan nu börja faktiskt fundera över de här klimatanpassningsåtgärderna. Och sen på de här åtgärdsexemplen kan jag ta några exempel på frågor. Vilka kostnader skulle en översvämning eller ett skred medföra? Kan produktionen fortsätta? Det är en bra ingångsfråga för att få dem att verkligen förstå att det kan bli allvarligt. Återigen behövs det en utredning för att markens hållfasthet för att bedöma risker för skred eller ras. Vid behov föreslå åtgärder. Och finns det behov av att vattentillgången tillräcklig? Finns det ökad brandrisk vid värmebölja? Vad har man för åtgärder då? Så att det här bladet är till för att börja ett samtal, en diskussion och få verksamhetsutövare att verkligen börja tänka själva och försöka jobba själv också med att identifiera risker och sen åtgärda de värsta riskerna. Och där hänvisar jag återigen till det här kravet på riskanalys i egenkontrollförordningen. Ja. Bra, Siv. Och jag har ett litet extra tips där som ni ser, att om man skriver ut den här, då måste man ändra de förinvalda inställningarna som vi har på Länsstyrelsens datorer så att man inte får det upp och ner. Vänd längs kortsidan. Jag ser att det kommit en fråga, Siv. Jag vet inte om du har något bra svar på den. Det handlar om mätning av krom. Men du kan tänka på det, och så tar vi den sista bilden här som Vivica ska säga några ord om. Ja, jag tänkte ta lite kort bara om den sista produkten i vårt projekt som vi har tagit fram som ska hjälpa er när ni går ut och möter verksamhetsutövare. Nämligen en presentation, en PowerPoint, som en grundpresentation som består av totalt 12 bilder som går att använda när man exempelvis har ett möte med berörda verksamhetsutövare. Och i den så finns som sagt 12 bilder som beskriver egentligen de här olika klimateffekterna som Anna beskrev här i början på vårt seminarium här
om exempelvis kraftig nederbörd och skyfall, stigande havsnivåer och så vidare och vilka effekter och hur det kan påverka miljöfarlig verksamhet till exempel. Och den här går att använda då som en grund och vid besök som man har med olika verksamhetsutövare. Och den finns också att hämta då på webbsidan där rapporten finns. Ja. Ja, då har vi frågan. Då kan vi fråga Siv till början med, har du något svar på vad frågan? Det var om krom. Har ni funderat något på översvämningsrisk för åkermark eller torvtäkt? Nej, vänta lite. Nu kommer jag glömde frågan. Med krom. Den är så här. Du uppmanar att mäta totalkrom tillsammans med sexvärdigt. Bedömer du att det även finns situationer där det kan vara nödvändigt att mäta trevärdigt krom utöver total? Ja, så här, oftast så blir det väl trevärdigt det som är totalkrom. Oftast är det ju trevärdigt man mäter. Alltså kromen ligger väl som trevärt om det inte är sexvärt. Okej. Okay. Men vad vi har märkt här så är det att sexvärt krom förekommer oftare än vi har trott. Och nu går jag in på en liten specialitet här då för förorenade områdesfolk. Vid till exempel jordtvätt så kan det nog bli så att det blir en del sexvärt krom efteråt. Sen kom det en till fråga inlandare, så jag tror det kanske också är en sivfråga här då. Har ni funderat något på översvämningsrisk för åkermark eller torvtäkter där det finns stora arealer med öppen jord, torv, som kan föras ut i vattendraget? Eller ja, det är kanske någon annan som vill ta den också i gruppen. Ja, kan man ta den i och för sig. Alltså, vi fokuserar ju på miljöfarlig verksamhet och förorenade områden. Men självklart så kan det bli spridning vid översvämningar så. Men torvtäkt är ju ibland en miljöfarlig verksamhet om jag minns rätt. Men det är klart att där kan man också ställa krav då så att det inte ska kunna läcka ut så mycket. Då får man väl göra någon slags vall eller filter i så fall. Ja. Men vi har inte funderat mer på det kan jag säga. Är det någon mer som vill säga något där? Ja, jag kan ju säga någonting där. Alltså när Erik, nu hörs du dåligt. Har du kommit långt från micken? Förlåt, nu hörs jag bättre. Ja. Ja, nej men alltså när man jobbar då med GIS till exempel, som det rör sig om torvtäkter, så tror jag att det finns faktiskt ytterkonturerna på täkttillstånd. Man kan utgå från dem istället för att göra buffertzon, istället för att göra en 100 meter cirkel. Bara som en kommentar. Mm. Om man vill göra GIS. Det kom en komplettering av information här också, att torvtäkt är alltid en miljöfarlig verksamhet. Det var väl en ändring som gjordes för något år sedan i lagstiftningen. Så det har ju varit en, så är det nu för tiden i alla fall, fast det är ganska nyss. Ja, då har jag besvarat de frågorna som kommit in. Är det någon ytterligare som har någon fråga så får ni passa på nu innan vi tackar för oss. Nej, men då får vi göra det. Jag tackar jag och projektgruppens vägnar för att ni har varit med oss idag. Och vill ni se det en gång till så går det att göra på Miljösamverkan Sveriges hemsida. Tack för oss!